det här är precis vad vi har förväntat oss, men det är också väldigt glädjande såklart att man fastslår att samvetsklausuler är inte en del av svensk vård, precis som vi har haft i 40 års tid. Så det här visar ju att vi backar inte 40 år tillbaka i tiden. Det går inte att kräva att få undantag att jobba med abortvård som barnmorska, och det är vi glada att både politiken och juridiken nu slår fast. Kan man kompromissa, anser ni, i en sån här fråga att man ändå kan utföra de arbetsuppgifter som man tycker att man kan utifrån sin tro och så vidare som barnmorska? Eller går det helt i clinch med varandra? Självklart, om man inte vill jobba med abortvård, då ska man inte söka sig till barnmorskyrket eller bli gynekolog. Det är ju det handlar om. Och vi ser ju den här frågan i övriga Europa där man har så kallade samvetsklausuler, där man har rätt att neka att jobba med abortvård, och det får konsekvenser för tillgången till abortvård. Vi har en svensk vård som utgår från patienters rätt till bra vård, inte från personalens betänkligheter. Och det är precis det man har slagit fast här idag också. Mm. Från er sida, hur pass viktig är en sån här fråga om kvinnors rätt till sin kropp och rätt till abort i Sverige idag 2017? Det är väldigt viktigt. Vi har en av världens bästa abortlagstiftningar som utgår från just kvinnors rätt till vård. Och så ser det inte ut över hela världen. Den här lagstiftningen har vi haft i 40 års tid. Och vi ser vad det får för konsekvenser när man inskränker eller försvårar tillgången till abort runt om i världen. Aborter sker i alla fall. De blir istället illegala eller farliga och osäkra. Och de som får betala priset är de vårdsökande. I Sverige vet vi att aborträtten har ett väldigt starkt stöd bland allmänheten. Så det här som vi ser nu, det här juridiska fallet som man nu har drivit, det här barnmorskefallet, det är ju bara ett sätt att försöka inskränka den svenska abortlagen. För att kräva ett totalförbud mot abort i Sverige, det går inte hem. Utan istället försöker man så här via juridiken att gå den här vägen. Och nu har vi tydliggjort idag att det gick inte vägen. Mm. Men hur pass utbrett är det här problemet med att barnmorskor inte vill utföra alla arbetsuppgifter till exempel? Är det här enskilda fall som det handlar om? Ja, vårdprofessionen är väldigt tydlig om att man inte vill ha samvetsklausuler i vården. Så det drivs ju inte av professionen själva, utan det här är ju ett fåtal fall som drivs med hjälp av amerikanska pengar från amerikanska abortmotståndare som vill göra en reva i den svenska abortlagen. Det är precis vad det handlar om. Så det här drivs ju inte av en större barnmorskekår, utan man driver ett antal fall för att förändra den svenska abortlagstiftningen och backa 40 år i tiden. Om man nu får rätt i Europadomstolen då, vad skulle det kunna innebära för kvinnor i Sverige om man här får rätt i en senare instans? Ja, vi tror inte att man kommer vinna detta mål heller i Europadomstolen, så att, låt oss nu se vad som händer helt enkelt. Men man vill ju få till en opinion och man vill ju få till en diskussion, och då är det ju så väldigt glädjande att se att både politiken och juridiken står bakom den svenska abortlagstiftningen som är otroligt bra.